Hanna Hedlunds första ord om Martin Stenmarks nya kärlek. Martin Stenmark har träffat kärleken på nytt efter skilsmässan från Hanna Hedlund. Nu berättar Hanna för Hänt om sin syn på det hela samt ger svar på tal om sitt eget kärleksliv. Det var i juni 2021 som Hanna Hedlund, 48, och Martin Stenmark, 50, gick ut med att de skiljer sig efter 23 år tillsammans. Även om paret har gjort slut så har de fortfarande en fin och bra relation till varandra. På Instagram har vi fått se när de umgåtts hela gänget, med barnen Ida, 19, Love, 16, och Saga, 10. Exparet lever idag ett varannan vecka liv med barnen. Hanna Hedlund aktuell med ny musik. Hanna har haft fullt upp de senaste åren. År 2021 ställde hon upp i Let's Dance och samtidigt har hon varit en del av Pernilla Wahlgrens 55, show Kort glad och tacksam samt Pernilla Wahlgren har hybris. Nu är dock turnén över och hybrisgänget har gått åt olika håll. För Hannas del innebär det fullt fokus på att göra ny musik. Just nu så håller jag på och skriver ganska mycket ny musik faktiskt, och så håller vi på och skriver på nummer som ska vara på Digiloturnén i sommar. Den börjar vi repa här om några månader, säger Hanna till Hänt på premiären av Star Wars The Mandalorian och fortsätter. Och så ska jag släppa en låt i april. Så det håller vi på och grejer med i studion, det är roligt. Med sig på premiären hade Hanna sonen Love och dottern Saga. Äldsta dottern Ida, som faktiskt fyller år dagen till ära, tackade dock nej till att gå på bio med sin mamma och syskonen. Istället gick hon ut för att fira sin födelsedag. Hanna Hedlund om kärlekslivet och Martins flickvän. Martin och Hanna har som sagt barnen varannan vecka, något som Hanna tycker funkar hur bra som helst. Livet funkar jättebra, säger hon glatt till Hänt. Något som hon däremot inte vill svara på är om hon har träffat någon. Du har ju hintat om att du är öppen för att träffa någon. Precis, but there are children here. Men jag har sagt det för att jag vill vara lite privat med det, så jag fortsätter att vara det, säger Hanna. Nyligen kunde Hänt avslöja att Martin Stenmark funnit kärleken på nytt. Men detta är inte heller något som Hanna gärna pratar om. Där måste jag också vara privat och låta honom prata om sitt, och så pratar jag så mycket jag kan om mitt, säger hon till Hänt.